Beställa betong. För att man ska ha störst chans att lyckas med gjutningen så är det av yttersta vikt att man beställer rätt betong för det aktuella projektet. Börja alltid därför med att se över konstruktionsritningarna och kravspecifikationerna så att du vet vad som gäller. När du sedan ska göra din beställning från betongtillverkaren är det viktigt att betongspecifikationen innehåller följande information. Exponeringsklass, tryckhållfasthetsklass, högsta tillåtna vattencemental, VCT, högsta tillåtna kloridhaltsklass, konsistensklass, max stenstorlek, D-max. Dessutom kan specifikationen innehålla tilläggskrav som till exempel miljöprestanda, retardation, krympning, hållfasthetsutveckling, nötningsmotstånd eller andra tekniska krav. När du sedan gjort beställningen från betongtillverkaren är det viktigt att du kontrollerar följesedeln som alltid bifogas när beställningen är utförd så att allting stämmer överens med vad du uppgav i din betongspecifikation. Följesedeln används sedan när betongen levereras till byggarbetsplatsen och de relevanta kontrollerna av betongen ska göras så att man kan se att betongen överensstämmer med vad man beställt. Värt att tänka på är att för anläggningskonstruktioner, till exempel broar och byggnadsfundament, finns det normalt ett krav på ett anläggningscement som uppfyller egenskaperna för SR3 MHLA, det vill säga krav på sulfatresistens, SR3, låg alkalihalt, LA, eller moderat värmeutveckling, MH. Denna cement har en tryckhållfasthet på minst 10 MPa efter härdning i 2 dygn.